no! Fuck no! What the fuck? Yo, what up, och välkommen till en ny vlogg. Eller ja, inte just den här dagen, för klockan är liksom noll. Nej just det, fan, den går ju fel en timme. Då är den 11:05. Och det är ju så här, när man liksom kommer hem efter en lång jäkla dag och kämpat röven av sig och är trött när man kommer hem, så kommer man hem, duschar man här liksom inne och minding my own business, och sen står man här och torkar håret och grejer, och sen bara kollar man upp och bara, vad i satan? Står du liksom så här på spegeln? Jag älskar dig, hoppas du har en, eller hoppas du har haft en bra dag, står du till och med. Och liksom, det står ju inte vem det är från, så jag har ju ingen aning vem det är från. Så det måste vara en väldigt hemlig berundrare. Ja, vad fel det låter. Skitsamma, ni fattar vad jag menar. Men jag vet ju att det är från min flickvän Evelina. Och ja, du, jag har faktiskt haft en bra dag. Spegel på väggen här. Men i alla fall, det är alltid kul att komma hem till någonting nytt. Det var i alla fall jävligt gulligt idag, älskling. Bra, pojk. Men i alla fall, hemmet ser ut som skit. Jag har ganska mycket energi nu klockan 11 på kvällen. Jag vet, sjuk i huvudet. Men i alla fall, för som ni ser så står det i alla fall lite tallrikar här. Och en halvtom Fanta. Eller halvtom, den är mer eller mindre tom. Plockar jag lite här så det ser lite snyggt ut, så jag slipper göra skiten imorgon. Ni förstår, man måste tänka smart. Tänka framåt. Och gör jag liksom det nu så slipper jag göra det imorgon. Nej, så jag ska plocka i ordning här. Det är ju det som är planen. Det är så himla mycket att plocka i ordning i alla fall. Så det är det jag ska göra nu i alla fall. You don't wanna fuck with me. Don't wanna test your luck with me. Åh, oh, herregud, alltså, jag är så varm nu. Klockan är nu snart 12. Det vill säga på en timme, men rent. Hyfsat rent. Helt okej. Och det är ju så här, ni som har liksom undrat så här, hur ser hans rum ut? Jag har inte kollat på hans setup, blir du riktigt än? Så här ser den ut. En dator. Min möss. Min mössmatta. Mitt tangentbord. Min nya mic och stativet. Det här kostade inte alls mycket, det här stativet. Det kostar kanske 200 max, 150 kanske. Men det funkar hur bra som helst. Och sen har vi ju min cam. Och på tal om cam, jag streamar ju så här på två kanaler. Twitch och YouTube. Så gå in och följ min Twitch-kanal, den är här. På skaten, bara skaten, inte tv. Jag blir skitglad, ni får se mig liksom. För ibland så kanske jag streamar på YouTube, jag kanske bara kör Twitch eller vice versa. Följ med där så ni inte missar någonting, för det kan bli kul. Men i alla fall, nu har jag sett min dator, ni kan få se den igen. Så här ser det ut liksom. Åh, nice. Men som sagt, klockan är 12 och det är inte idag jag ska vlogga liksom. Jag ville bara liksom säga hej till er. Men med det sagt så tänker jag faktiskt gå och lägga mig nu, så att jag kan vakna upp imorgon med mycket mer energi än vad jag har nu, tänkte jag säga. Men fan, det hoppas jag inte, för då kommer jag explodera eller någonting. Så jag tycker jag går och lägger mig, och så får ni ha det skitgöst länge. Så okej, sådär. Åh fy fan, det gick snabbt. So what are we doing today då? Hallå. Hej. Hur går det för dig? Bra. Du har bara ett öga. Nej, jag vill ha kaffe, känner jag. Så det tänker jag skaffa faktiskt. Så vi gör bara så här. Som ni vet så har jag ju liksom klagat på det här väldigt länge. Och det här är fett jobbigt. Vad är det här? Det är ju jävla byggarbetsplats. Ja. No shit. Nej, det här börjar bli riktigt jävla jobbigt faktiskt. Men nu har de i alla fall slått ner de här. Det där var det som lät. Det skiten. Där. De jävla metallbitarna. Men nu håller de ju på med allt annat skit här. Herregud alltså. Och liksom om ni inte vet det, så kan ni liksom gå in och följa mig på Instagram. Skate TV. Och medan den ändå är igång, så kan ni ju faktiskt gå in på er dator eller mobil
och följa mitt Twitch-kanal. Står också här. Det sa jag fan precis till och med. Men för er så var det ju bara lite hopp. Men för mig så har jag ju sovit grej. Okej, nu ska vi välja en tröja till Evelina. Är det planen? För hon ville jag skulle göra det. Så ska vi se här. Den vill jag att hon ska ha. Ja, precis den jag ville ha. Vill du ha den? Ja. Gott. Ja. Nu så här på våren. Jag antar du inte är seriös. Nej. Okej. Okay. Testa väl denna då. Får vi se om hon gillar denna då. Au. Den då. Mycket bättre. Mycket bättre. Man ser inte tröjan så mycket, men det. Det är en Calvin Klein. Varsågod. Tack. You're welcome. Du. Ha! Blir du rädd? Japp. Fan vad gött. Sköter den! Nej. Vad gör du? Sluta! Den är trasig. Ja, vad ska du göra åt saken då? Ha? Vad i helvete? Vad gör du? Du har inga skott kvar. Du, passa dig. Ah! Jävligt noga. Du. Nej! Du riktar inte den mot mig. Nej, det är för sent. Ta bort den. Ja, hopp, då får man ta fram dammsugan då. Roligt. Sådär, nu sitter vi i bilen. Yay! Yay, hon är klar. Ja, du. Jättekallt. Ja, men i alla fall nu ska vi köra någonstans. Var vill du åka? Ska vi åka till Hallarna eller ska vi inte åka till Hallarna? Jag tycker att vi åker till Hallarna. Hallarna. Okej, okay, då åker vi till Hallarna. Cuz if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard 6 feet. I'm ostracized and traumatized by everything. I'm not alright, I'm lost inside. And anything I say, you better listen up closely. Mostly, I'm the one and only. Bring it home slowly, hand your boy the trophy. Sådär, nu är vi på Hallarna. Det gick ju snabbt. Nej, vi är utanför här. Ja, och det är alltid så jävla skumt att filma på såna här ställen. För det är så jävla mycket folk som glor snett. Plus att du får fan att filma här inne. Nej. Så det kommer bli ännu en utmaning det här. Men vi får se hur mycket vi filmar, annars får vi åka till stan eller någon annan ställe och se om vi kan hitta någonting fett nice liksom. Exakt. Så nu kör vi. Kolla där du. Där är jag. Där var inte alls du, det var bara jag. Så mycket kläder och så lite valmöjlighet för dig. Har du hittat någonting? Vad är det för något? Mjukisbyxor. Så jag kan ligga hemma och kyla gött. Du hittar ju alltid mjukisbyxor. Du har ett thing för det liksom. Ja. Köp den då. Ja, kanske. Kanske. Vad kostar den? 169. Det är ju fan ingenting. Nej. Alltså de här är ju ganska snygga. Frågan är om jag ska ta dem. Men jag har testat det som du gör. Jag kör bara all in. Har du någonting att ha? Alltså de var ju rätt sköna. Ja, förstår du. Okej, jag har hittat jävla massa kläder här som jag ska testa. Men jag måste vänta på Evelina att komma ut så hon kan liksom filma när jag kommer ut och visar kläderna. Sådär, nice. Jag ska testa dem här. Så du får gå ut och så får du hålla kameran redo när jag kommer ut. Okej, första tröjan. Jag har ju inte kepsen på mig nu, men... Det är skitsamma. Det är lugnt, vänta, jag kan ett knep. Känns snygg. Eller? Ja. Vad jävligt snygg. Det var fan snyggt. Ja. Glömmer det inte så. Ja, det här ska vi ha. Den här ska, men den behöver inte testa för det är XS. Och jag gillar små kläder. Så jag tänker testa den, men vi köper det här. Fett snyggt. Hallå, hallå. This is holy moly, I got them hating on me like Michael hates Toby. Force like I'm Obi, you know the one Kenobi. Force fed baloney, my phonies just wanna rule. Så mycket butiker. Ja. Åh, herregud. Men vi har shoppat lite. Lite grann. Så vi ska filma det sen. Jag ska visa upp det, heter det här. Ja. Filma. Ja, det ska jag ju också göra. Men vi ska visa upp vad vi har köpt sen. Självklart så har jag varit på systemet med. För att Det är trots allt fredag. Och jag vill ha en öl, känner jag. Så nu ska vi hoppa in i min bil här. Eller försöka. Så nu är frågan här, va? Mm. Antingen så åker vi till stan där vi inte kommer hitta någonting. För du suger på att hitta grejer i butiker. Ja. Eller så åker vi till Väla som kostar ännu mer. Och du suger på att hitta grejer i butiken.
Jag vet. Alltså jag brukar bara internet hoppa. För det är bara då jag hittar saker. Vill du åka till Väla och ha en liten mini roadtrip till samma ställe som det alltid är? Jag gillar mini roadtrips. Mini roadtrips. Jag blev precis 5 år. Mini roadtrips. Roadtrips. Okej, det blir roadtrip, but tyst. He gave me the referral, now he's worried about a gel. Yeah, coming out strong, I've been here for a long time. Starting She want me like some pastries, I'ma give it to these ladies. Like I'm Hector in my 80s, still I'm pushing up daisies. You don't fuck with me. Wait, men nu går man. Väla. Ja, det gick snabbt. Sluta, det är fan sommar, det är 25 grader varmt och 100 solar i himlen. 100 solar i himlen. Ja, nej, nu ska vi in här i alla fall på Ajöv. Ajöv? Nej, Alev. Ja, det kanske det blir. Kolla, jag är ju fucking flawless. Va? Jag sa att jag var flawless. Vill du också se en flawless? Du jävla hatisk människa. Okay, here in the jungle of Hoem you see a wild gazelle trying to look for haters. Lovers over haters, I mean. She doesn't know that I film her, so if she sees that I film her, we are, oh shit, we are in trouble. We are in trouble. Abort the mission. I'm going to try approach her once again to see if we can, oh shit, she notices. See her in her natural habitat. I'm gonna see if I can come closer to her. She noticed me. I'm gonna try it once again. Oh shit, this is not good. She's a furious little beast. But I will take my chances and see if I can do this. She doesn't like me, but I'm going in. Hittar du någonting? Nej, eller jag har inte kommit så långt. Nej, för nu är vi inne på New Yorker, fast på en annan del av Sverige, bara. Det känns ju jättelönt att åka från Halmstad till Väla för att gå in på samma butik som fanns i Halmstad. Men vi ska se om vi kan hitta någonting till henne. She have found her new prey. What can it be? It's a gant. Will she leave it or will she take it? She has found her new victim in the store. It's a gant t-shirt. Will she eat it or will she take it home? Och så håller du på med. Will she eat it? She can speak Swedish. It's a progress. I didn't know. Du håller den på fel håll. Ja, men okay, jag är inte sån som kan springa i butiker konstant. Så det här har varit hemskt att vara här på Väla. Du, det har fan varit hemskt för mig. Fan, folk överallt. Så nu ska jag gå in dit folk inte är. Mediamarkt. Jag vet inte, du ska säga din bil. Nej, det är fan inte någon heller. Men Mediamarkt ska vi åka till nu. För jag har lust att kolla på lite teknikprylar. Teknikprylar, för det är ändå ganska kul. Det vill jag också titta på. Ja, det är fett dyrt, men det gör ingenting. Vi gillar att slösa pengar. Nej, vi gillar att kolla på grejer. Så nu är vi på Mediamarkt och jag har hittat någonting som jag vill ha. Eller jag har hittat jättemycket som jag vill ha. Men inte som jag vill lägga pengar på. Hon har hittat någonting. Vad är det för något? Ett spel. Ja, jo. Det är Super Mario. Nice. Det är tufft. Tufft som fan. Den ska jag ha. Ja, gud, jag ska kolla på Segways. Alltså det är ju så här, jag vill ha den. Jag vill ha den. Jag vill ha den. Jag vill ha den. Jag vill ha allting här. Fan, tog hon vägen? Vad gör du? Okej. Okay. Alltså den här kartongen ser ju hemsk ut. Men den är ju på rabatt. Så vi får se vad vi gör. Ska vi ha den, gumman? Vi tar den. Okej. Okay. Den är ju helt tom. Finns ju ingenting. Vad helvete. Okej, här var de tydligen. Hur många som helst. Kolla, det är ju skedbilligt. Precis det jag sa, gumman. Fan gud, jag ska ha en sån här. Ja, det var ju fan billigt. Dö, vi ska hem och leka. Och typ dö, tror jag. Men jag tänker lägga ner kameran och ta denna. Sen så ber vi oss hem och sen har vi fett kul tillsammans. Det här var en dyr roadtrip, gumman. Jävlar, det här var inte billigt. Nej. Men nu jävlar. För du, nu ska vi ha kul. Ja, dö. Ja! Nu ska vi skada oss här. Sådär, äntligen hemma och hon är helt död. Mm. Har du druckit upp den där? Ja. Där är den till och med. Och nu ska vi inte leka med den här, men kolla på fan! Kolla! Fan vad nice! Vill du testa? Nej. Nej, mer till mig. Men nu ska vi liksom visa kläderna vi har köpt här. Så i alla fall, vi har köpt kläder. Jag har köpt kläder, hon har köpt kläder på samma butik. 2 gånger och Levis en gång. Blev du nöjd med det du köpte? Mm. Gott.
Jag blev nöjd med det jag köpte och jag tänkte visa det snabbt nu liksom. Så det är ett snabbt cut va. Så där, första tröjan är nu ombytt till. Och den har en liten flärm på. Ja men fan vad, det är ju så onödigt. Men i alla fall skitsnyggt också. Det är liksom inte meningen att du bara ska ha den här t-shirten. Så vi gör så här. Sådär, då har vi bytat till den. Byta, vi har ju bara satt på oss en extra. Men i alla fall, det ska ju liksom, den här ska ju vara lite kortare, anser jag. Så den här sticker fram. Så liksom, ja ni fattar vad jag menar. Men den här är fan snygg. Så här ser det ut i alla fall med kläderna på. Och jag är ganska nöjd faktiskt. Men sen så har vi ju liksom den här kvar. Den här konstiga, vackra saken. Så vi testar den helt enkelt, för den har ju inte jag testat än. Och här har vi den sista tröjan alltså. Jag tyckte ändå att den var ganska häftig. Vänta, lampa. Så är. Jag tyckte ändå att den var ganska tuff. Eller vad säger du? Mm. Eller? Ja. Var den tufft med det här? Och sen den här på. Hade ju varit hur snyggt som helst. Eller om man lär ju se den här dock. Den då, men nej. Så vi tar väl på oss denna, för den här var skitbekväm att ha på sig. Och nu det ni har väntat på. Eller ja, det är inte ens jag visste som skulle hända. Den där! Så nu ska jag packa upp min hoverboard. Så nu ska jag packa upp den, ladda den. Och sen så, som alla andra på YouTube, antagligen ramla och slås. Men det kommer inte ända, för jag är proffs på grejer jag aldrig gjort innan. Så ja. Jag har liksom velat ha en sån här riktigt länge. Så nu tänkte jag slösa mer tid. Nej. Nej. Warning. Varför skulle du slösa mer tid? Alltså på att vänta plocka upp den. Jag har ju väntat med att köpa den. Här har vi ju såklart laddan då. Massa frigo. Lite. Var det ja. Och här har vi den. Hallå. Nu har vi sett den igång. Fan du är. Så ja. Ja, det luktar ju fan till och med gott. Det är på grund av däcken va. Kom igen. Slit upp dig. Jag tror vi kommer behöva läsa den här manualen. Se hur länge den ska laddas. Okej, då ska vi se här. Bla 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 bla. Den ska i alla fall laddas i 3 timmar. Och jag vet inte om den är laddad eller inte är laddad. Jag gissar ju på att den inte är laddad. Så ja, det är det vi ska göra nu. Ladda den i, ja, tills den är klar helt enkelt. Kul va? Så ska vi testa den helt enkelt. Och kommentera ifall ni tyckte den här tröjan var fett snygg. Och har ni en sån här, kommentera då om hur många gånger ni har ramlat. Så medan ni gör det så ska jag äta och vänta på den här helt enkelt. 3 timmar innefattar mycket sol som försvinner. Vad säger du? Ja, det är mörkt. Du får, varför har vi så mörkt här inne? För att vi sitter på tv. Du kollar på tv. Hon kollar på Amir. Någonting med efternamn. Ja, i alla fall. Nu är det så här. Jag ska dricka öl. Och det här är ju tufft. För man gör så här. Kolla. Ja, coolt. Fast jag brukar be Evelina göra det. För att jag får se jävla. Nej, det är du inte. Jag brukar få jävligt ont i fingrarna. Eller fingrarna. Händerna. Väldigt gott. Jag tänkte säga att det är lördag. För er är det lördag. Men för mig är det fredag. Men vi ska väl sitta här och kolla på. Ja, det. Och vänta på den som är där borta. Som tar fett lång tid på sig. Sen så ska vi köra lite stunts och sånt. Det kommer bli hur kul som helst. Sådär, nu är den klar. Den står liksom framme. Och jag är faktiskt jävligt rädd. Måste. Trött. Okej, i alla fall, jag är skiträdd för att det ser så jävla lätt ut. Det ser kul ut. Det ser fan livsfarligt ut också. Så jag tänker jag tänker ge kameran till Evelina. Och sen så får hon sköta vloggandet för stunden. Så, varsågod gumma. Okej, alltså jag har inte läst någonting. Jag har inte testat den. Jag har inte gjort någonting med den förutom det här då. Så antingen så kommer jag slå mig halvt till döds. Eller så kommer det här gå hur bra som helst. Oh. Hur ska jag göra? Du får bara hoppa upp. Hur fan kommer jag av då? Får bara hoppa av. Fuck no! Fuck no! What the fuck? I helvete, det är inte konstigt att folk dör på de här. Okej, okay. Det är ett tipsök. Men hur fan ska man stå stilla på den här jävla grejen?
Chilla. Jag har ingen aning vad jag gör. Du snurrar. Jag gör. Okej, om jag vill köra framåt då? Ja, då lutar du fötterna framåt. Nej. Det här är jättebra. Sluta snurra! You spin me right round. Sluta nu! Nej, sluta nu! Vänta. Jag börjar bli snurrig. Sluta! What the fuck? Jag vill det hållet! Okej, vänta. Jag är fett snurrig. Framåt! Raus! Nej, inte vänster. Höger. Ja, ja, jag tror jag börjar fatta. Ja, du förstår att du måste trycka med fötterna. Ja! Var ju det jag sa. Nej, men alltså, det blev inte. Men om jag vill framåt, måste du luta framåt. Det är, jag vill inte luta mig framåt, för då kommer du flyga framåt ju. Kör det här. Det är fett weird. Okej, det var allting för den här vloggen. Och glöm inte att följa mig på Twitch. Det står där, Skaten heter jag där. Och har ni inget annat för er, så om ni inte ser att det står subscribed och det står subscribe, så kan ni ju trycka på subscribe. Och nu börjar vi snurra igen. Och herregud, vänta, måste ha ljus. Så det var allting. Så ni får ha det skitbra tills nästa gång. Okej, vi ska ha det här hållet. Så glöm inte bort att gilla och dela och allt sånt där mellan himmel och jord. Så får ni ha det skitbra tills nästa video. Peace out. Do it by myself. All these lyrics on my own. You won't put me on a shelf. Every punch that I throw, I can send your ass to hell. Better run, bitch, now. You don't wanna fuck with me. Don't wanna test your luck with me. No, you don't wanna fuck with me. 'Cause if you try to fuck with me, that's right. I'll take all your body.